Vad är bra musik i bilen? Ram-a-lam. Då får man fart, vet du. Kanske man får gung på bilen då. Fan, här var det inga skivor. Vad har Gunnar för favorit? Lastbilsrock. Va? Leende gulbruna ögon. Jag tar nog. Leende gulbruna ögon. Har jag förälskat mig i. Aha. Nu måste vi, för vi ska åka hem. Kom nu. Men vad fan, är jag inte klar här än? Kom nu. Ja. Nu ska vi till stugan och packa bilen. Vad är det bästa när jag är med sommar som har varit då? Det vet jag inte. Turn down for what? Vad fan är det? Fan! Vad fan håller du på med? En hel sommar har de två systrarna spenderat tillsammans här i Ullared. De har bråkat en del, men den mesta tiden har de haft väldigt roligt ihop. Nej, mamma, hjälp mig. Vilka jävla konstiga får. Är det man eller kvinnlig? Jag ser reda på det, en kvinnlig. Vad har du där i handen? Det är som köper upp Marita. Varför då? Gunnel! Som vi ska ställa emot mig. Nu ska vi ha till picknicken. Håll käften, jag handlar vad vi. Gunnel! Håll käften. Men... Håll käften, jag pratar inte med dig. Vad gör Marita just nu? Jag är till ett jag. Jag skiter i henne. Här sidan. Ska du få en present till mig. Varsågod. Visst är jag världens bästa stora syster, va? Ja, de andra, de är i skräp, de. Nu ska vi packa den här, men vi kör inte så jävla fort, eller för fan. Fan, då ska man ge kör på väg. Nu ska vi lasta för hemfärd. Ja. Fan, vad det stunkar. Kommer du på plats med allt? Jag hoppar inte en annan tvist. Åh, fy fan. Nu är man iväg hem. Och jävla, nu har han tungt lasta. Nu jag måste köra framåt på sin dekor. Hej då, hej då. Hej då, Ullared.